Hej och välkommen till dagens video! Woohoo! Vi kör en video idag och jag har ju nu tänkt ut en liten idé som jag inte har talat om för Erik och Linda. Hur känns det? Jag vet inte. Nej, det vet man inte. Vi kan ju inte veta något när vi inte vet något. Nej, men det... Eller känner något när vi inte vet något. Nej, men så här är det att vi kör det här som en mukbang också, för att nu är alltså, det är kvällsfika dags. Klockan är 8:30. Jag tänkte att ni ska få lära känna oss lite bättre i den här videon. Att nu ska vi ur en annan infallsvinkel se vem för typ av person. Och vi har ju lagt fram till våra telefoner här. De skulle med på den här mukbangen. Ja. Jag brukar försöka prata om att man inte ska använda telefonen när man har sett. Ja, exakt så. Att vi ska lägga bort dem mer, men ja. Okej. Okay. Nu lägger vi fram dem, men nu ska vi äta och titta i telefonen och så ska vi se om jag kan prata samtidigt. Men grejen är så här nu då, och nu vet inte jag vem av oss ska vi börja med. Jag tror vi börjar med Linda. Det blir kul. Vi börjar med Linda och nu vill jag att du gör så här då, att eller så här kommer det, så här kommer det gå till. Du får starta inspelning på din skärm i telefonen, för jag kommer klippa in det sen i videon. Alltså vadå? Skärminspelning finns en funktion, och medan du letar åt den så blir jag en macka. Var ska vi äta? Ja, nu ska vi se, är det inte, eller vänta. Här va, eller? Hur spelar man in? Jag har aldrig spelat in min skärm. Erik, du vet det här. Du har aldrig spelat in, jag har gjort det. Varför ska jag spela in min skärm? Det är för att vi ska använda det. Den här pricken, har du den eller? Jag har inte den. Va? Erik, har du den pricken? Ja. Varför är ni så mycket grejer och inte jag? Men då behöver du uppdatera någonting där. Va? Nej, men Linda, så här kan inte ha det. Varför har du inte ens den funktionen? Skärminspelning. Vad ska jag ha den till? Därför att vi ska använda din skärm sen. Och visa för tittarna. Nej, jag har inte det. Nej, men Linda, hur kan du alltid ha ett skärm? Har du inte gjort uppdateringen den senaste redan? Nej. Nej. Ja, för att det kommer sparas till bilder här sen. Ja, vad gör du under tiden nu då? Ska du... Ska du uppdatera någonting? Ja, du tror jag att du kommer behöva göra det. Oj, nej, men det här vill jag inte. Vad gör du? Varför ställer du in face i det? Alltså, det är för det kom som första grej. Bara det här, som ni ser nu, säger ganska mycket om Linda. Vad tycker ni? Är hon ett tekniskt geni? Gillar hon uppdateringar? Gillar hon förändringar? Nej, det gör hon inte. Nu har vi lärt oss det om Linda. Att hon uppdaterar aldrig sin telefon. Jag hatar att uppdatera. Det är det sämsta hon vet. Alltså när det kommer så att du behöver uppdatera. Nej, men jag, nej, vet inte jag avvisar det. Jag alltid avvisar. Alltså råkar man trycka. Ja, nej, för då blir hon så nervös över en förändring. Och det kan vara kul att veta om Linda. Jag hade inte någonting som jag skulle uppdatera. Nej, men... Jag har något. Nej, nu måste vi. Jag tror vi kommer att klippa i det här. Jag har så tänkt att vi skulle ta det här i one take, ja, men det gjorde vi inte. För er som är uppmärksamma så kan ni kolla på min skärm där. Så att min telefon heter Erik Fridlund. Ja. Så jag kan inte ändra det. Nej. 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 Så jag har inte ens kontroll över min egen telefon. Okej, nu ska vi se här. Åh nej, nu ska Erik klippa min telefon. Mm. Hjälpmedel? Är det ett hjälpmedel? Nämen så här, öppna inställningar och kontrollcenter och tryck på bredvid skärmlandsdelen. Hade du något sånt? Kontrollcenter och skärminspelning plus. Mm. Är den på nu? Okej, och så går du tillbaka där vi var. Var vi? Har du skärm? Nu! Woohoo!
det tog inte så lång tid som jag hade befarat. Nu har Linda på sin skärminspelning och redan nu... Är det... Ska jag trycka på den? Okej, okay. Nej, nu kan vänta lite grann. Mm. För så här kommer det här. Det här var min tanke nu. Att vi trycker på, eller du kommer få trycka på din skärminspelning. Sen ska du öppna Safari, alltså webbläsaren. För att då ska du också... Vi ska kolla igenom vilka flikar har Linda öppna i Safari. Vilka hemsidor har hon besökt? Och varför? Och vad är det här om? Och så vidare och så vidare. Vi ska undersöka, vad är Linda för typ av person? Och du har fuskat och tagit bort all din telefon. Nej, jag vet att det, jag kan tala om att det enda jag har rensat bort från min telefon, det är alla jättemånga, jag hade jättemånga sidor som var samma sak och det hade med cigarraffären att göra. ATG-spelen, därför att jag har öppnat många sådana. Det är det enda jag har rensat bort, sen jag inte rensat. Mm. Så Linda, hur känns det här nu när det blir svettigt? Det känns fusk. Det känns... Att du visste om det här. Ja, men det var min idé. Jag var tvungen att veta om det här. Så, nu vill jag inte att Erik fipplar i sin telefon under tiden där. Utan Linda startar sin skärminspelning nu så ska vi titta i hennes telefon. Och vi ska också kommentera och liksom, reagera på det här lite grann, tänker jag. Så öppnar du Safari. Så, vad är det första vi kommer till? Någon Expressen-grej. Någon? Det är det senaste du var inne på. Fast det här kommer nog... Jag skulle av... Jag kom på att jag ska rensa min telefon faktiskt. Mm. På... Alltså det kommer ju så mycket skit-mail. Mm. Så då måste man ju liksom trycka på mejlet öppna. Så kommer man gå längst ner för att avregistrera sig från den listan. Och det är därför jag kom in på den här. Linda städar och rensar är vi inne på. Ja. Det är ju hon som person också. Ja, för här kan man anmäla sig grejer. Så jag kommer hit på grund av att jag skulle avregistrera mig. Bra, då vet vi vad du jobbar med just i detta nu. Mm. Och då öppnar du upp så vi får upp dina flikar. Vad är det öppet för någonting? Och här kan vi lite, här behöver du kanske inte gå in på var och en all, så. Men vad är det du har här? En prislista. Avtalskund på vad? Ja, vi kan kolla om du vill. Postnord. Jag skulle kolla paket idag. Ja. Det var tvungen att googla hur posten har ett paket. Ja, för det är inte så enkelt idag. Nej, men alltså, jag skulle faktiskt leta, jag skulle boka frakt hemifrån. Det är inte så himla enkelt faktiskt. Okej, då vet vi vad det handlar om. Ja. Sen så igår var på affären, då var jag tvungen att googla saftessens till dig. Mm. För att du började tjabbla om att det fanns någon mormors saft. Ja, jag visste när jag var liten fanns en sån och det som var så god. Mm. Små lätta campingstolar har jag bokat. Har jag googlat. Mm. Och varför rör ni dem? För att jag tycker att våra är för stora och för att minska vikten när vi är ute och åker. Så jag tänkte att vi ska ha små, både vikten och storleken på dem. Bra. Vad kommer vi till fem då? Bänkskiva. Till? Till tvättstugan. Just det, renoveringen. Mm. Mm. Och sen? Kabe återförsäljare. Jaha. Ska du köpa en ny? Hade gärna velat. Nej, men vi har ju ingen dusch och nu hade vi kommit på att det skulle vara himla käckt med dusch. Vi har aldrig använt duschen i husen. Inte en enda gång. Men nu saknar vi det. Bara för att den här har den en dusch ute, men den har ingen dusch inne. Det blir ju kallt emellanåt. Mm. Och nu har du kommit på att du ska duscha i husen. Mm. Eftersom vi... Jag har använt den ganska mycket, så är det ju schysst att kunna... Och tänker att vi ska använda den ganska mycket. Ja, precis. Ja. Så då är det ju schysst att kunna duscha med den. Ja. Mm. Där vet jag inte vad det är för någonting. New domain, vad är det för domän du ska ha? Nej, jag bara kom hit för att... Genom något annat. Ja. Vet ni vad som klickar bakgrunden nu? Locket på gelén. Ja, den sprängs den. Nej, den gjorde inbrottet när de svalnar. Här har jag kollat Intersport för våra barn var med på deras sida. Just det, de lägger upp bilder där om man taggar på något vis. Jag vet inte vart den här kanske. Kanske till oss. Här är de. Där är de, titta. Snyggt. Ja. Ha. Jag har googlat på Hällingsåfallet. Uh-huh. Ja, det är för att? För att vi ska åka Stekenjokkvägen i helgen. Ja!
Ja, här var det KB. Mer KB, ja, det lägger ungefär samma anledning. Här kommer in på att de börjar öppna upp för konserter och grejer igen. Julkonsert. Har du fått mejl om det? Ja. Och där var kontrollpanelen för Interlaced Influencers. Ja, just det. Det är där man kan skapa sig lite olika samarbeten. Va? Ja. Var det allt? Det var allt. Nej, är du säker? Oj, jag trodde att du skulle ha så mycket i din telefon öppen. det här, nej, men vänta. Jag har, jag har neråt också tydligen. Jag hamnar mitt i. Ja, jag tänkte väl att... Nej, nu, det här kan inte vara helt... Jag rensar liksom inte sånt här. Nej, det kan inte vara helt sant. Ja, vad kommer neråt där då? Här var också en sån här new... En sån postnord-grej. Ja. Hur går studierna till? Jag har googlat distansstudier eller hemstudier. Ja. Här är en till som jag kommer till där det är new domän grej. Ja. Priser, Svenska skolan i Marbella har jag kollat. Jaha, vad kostar det kostar då? Ska vi kolla? Vet man. Förskola kostar 3550 euro. Per termin? Eller ja, eller? Ja. Jag tror det är 35 000. Så att per termin. Förskola årskurs 6, 4350 euro. Mm-hmm. Ja, så lite sådant. Ja. Ja. Ni vet så här när man funderar på olika saker att göra i livet. Ja, och jag är ganska ombytlig och sitter och googlar massa olika saker. Ja, så, vad kan man göra med Marbella? Ja, men, och nästa, ja. Ja, här är sån där unsubscribe from mailing lister. Ja. Jag kollar barnkläder. Mm-hmm. Ja, där var det till som jag tagit bort från mailinglistan. Ja. Ica, recept äppelmos. Ja. Stronger. Ja, du har ju beställt ett par byxor där från. Ja, jag var ju beställd, jag var ju tvungen att beställa 9 eftersom mina är totalt borta. Finns inte. Mm. Helt borta. Mm. Så jag var så tvungen att beställa 9. Ja. Kommunal har jag kollat på. Avslutad prenumeration. Jag var tvungen att returnera en tröja till Stronger. Här var också den här unsubscribe. Odens snus har jag googlat pris på. Jag var in på Swedbank för att föra över pengar. Jag har inte en Swedbank. Jo, jag har ett konto men jag använder inte det. Nej. Avprenumererat igen. Belastningsregistret för spelbutik. Jag skulle googla vilket slags... Alltså när man driver en spelbutik så måste man lämna in, alltså på oss måste vi lämna in polisregisterutdrag. Mm. Och så ska vi googla vilken sorts polisregisterutdrag man ska lämna in. Ja. Vi har gjort det flera år sedan men jag kommer inte ihåg vad det var. Nej, precis, det var några år sedan. Jag har googlat sprinter. Jag har kollat på ganska många sådana här och som åker runt i vän. Och så var det någon som hade en sprinter H2I2. Så jag skulle kolla vad det var för. Unsubscribe, massa sådana. Ja, rätt mycket. De kan man ju stänga sen när man har gjort det. Jaha. Och så bara säger du. Ja, ja. Ja. Jag har kollat tågtider. Jaha, när då? Det var när jag var i Stockholm och så var det väl någon funderade på om man skulle åka på något. Så om det var riktigt. Ja. Kappal, barnkläder har jag kollat på. Kommunal igen. Ansökan om tobaksförsäljning. Ja, det var ju samma veva som det där Arbetsgivarverket. Det har nog med kommunala, ja. Tänker jag. För det är ju så när man driver företag att man behöver kolla upp regler och anställningsvillkor och så vidare. Så att ja, det är då är ju kommunal ena sidan och Arbetsgivarverket en annan sida, tänker jag. Mm. Upphandlingar som Strömsund har. Mm. Har du kollat det nu igen? Eller var det länge sedan? Vet inte. Jag har kommit in på det för jag skulle ju googla någonting annat och sen jag kan inte komma ihåg att jag googlat på det utan jag har kommit in på det när jag googlat någonting annat liksom. Under en period för några år sedan så var jag inne och kollade så här någon gång ibland på det. Ja. Minns jag när man sa, ja men är det någon upphandling ska lägga anbud på? Vi vann ju matkörningen på så sätt. Mm. Ja, det är något nyhetsbrev som jag tog bort. Och sen var det e-tjänst i Strömsund, så det är ändå samma sak. Det är samma googling. Mm. Det är slut.
Nu var det slut. Det var ändå mindre än vad jag trodde uppe till din telefon. För jag trodde att du skulle ha 3000 sidor uppe. Att vi kommer aldrig kunna gå igenom Lindas telefon. Ja, nej, men jag som är ganska dålig på att... ska stänga av skärmen. Nu kan du stänga av skärmen spelningen. Vi har ju sett vad det hade där. Ganska dålig på att rensa såna där saker. Vissa saker är jag jättenoga med att rensa. Men telefonen... Ja, lite oordning. Där är det lite stökigt. Ja, men hörni, jag tycker det var lite intressant att se. Och ja, vi lärde känna dig lite bättre genom din telefon nu. Ja, kanske. Ja, snyggt. Ska vi gå vidare här nu till Erik? Linda tror sig veta i förhand här vad Erik har uppe idag. Några vet det i alla fall. Mm. Ja. Då startar du din skärminspelning där så vi kan se det här nu. Och en sak med Eriks telefon från början som vi kan nämna eftersom vi pratade om din. Det är att Eriks skärm är totalt spräckt. Man ser inte hela skärmen. Han har dessutom klistrat på ett skärmskydd som råkar ha en sån här... vad heter det? GDPR? Nej, men, ja, men... Så här, jag ser inte från sidan. Nej, det är svart. Vi ser bara svart. Ja, exakt. Så att... Det är väldigt, och det ser lite grann ut som att han skulle ha kört över telefonen med gräsklipparen faktiskt. Ena hörnet syns inte, du ser inte din klocka. Nej, jo, om man vänder på telefonen tror jag man kan se, ja det vet, han har löst det tror jag. Så Erik, nu är det där du var uppe? Ja jäklar. Okej, vi har någon som är bra mycket sämre på att rensa sin telefon. Det kommer inte kunna gå igenom alla Eriks sidor här, tänker jag. Men du får jättegärna, jag ser faktiskt inte här från Linda, ser du någonting på hans telefon? Eller? Ska vi se, Leos Vegas. Ja, jag hade koll på spelet. Leos Vegas, nej eller? Kontoöversikt. Game for Family. Mm. Spotify, vad är det? Ja, här. Login, bekräft. Microsoft. Bekräftar telefonnummer. Jag har får inte igång min mail. Just den här fippra bort den. Erik har ny mail ifall du försöker nå han. Ja. Därför att han fippade bort sin gamla. Kommer inte in på det. Sen har jag goda Spotify. Han måste vara gamla. Ja. Nej, med 3000 öppna sidor så blir några vara gamla, tänker jag. Här är Apple, SVT, NASA. NASA, vänta, stopp. Där vill jag veta lite mer. Vad var det med NASA du tänkte på? Vad var funderingen där? Jag ska nog bli astronaut nu. Så här står det. Första jag får fram det är World of Shanks. Glaciär i Alaska. Det här måste vara något som du har fått med ordet på. Det låter som en typisk kampusskog. Ja, det är det. Kolla upp den här glaciären i Alaska. Sen simhallar i Strömsunds kommun. Jaha, kan det vara om de öppnar eller inte? Ja, ja, det kan vara. Corona-grejerna. Exakt. Så mycket Google-sökning. Några flikar här. Vad googlar du på? Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Random Google Plus. Jaha, det ser jag. Sen har jag googlat på, den här kan jag inte uttala. Silhouette Design. Det är väl till den här Camion vi har. Mm, för att skära ut i vinyl. Ja. Mm. Man kan finessa det grejer. KFO har jag gått in på. Mm, har du också på det här så är det medlemsavtal och grejer som Linda är. Du går in på KFO i arbetsgivarorganisationen med ansluten till nämligen. Ja, lilla lat. De är inte så heter KFO. Nej, de har bytt namn nu så det måste vara en gammal bokning. Ja, sekretess och tyst. Ja just det, du skulle skriva ut papper på förskolan. Nu minns jag den där googlingen och det var länge sedan. Men minns den? Du var, Det är bra. Sen har jag SF Anytime. Mm-hmm. Någon film vi ska kolla på som är hyrt. Det var nog också ett tag. Det var ett tag. Vad svårt det blir då. Sen mycket Google igen.
Skolsoft. Wikipedia. Vad är Skolsoft för något? Borde jag anfall på den? Ja, men det är... Oskar hade ju en... Det är nog gammalt, den här system för skolan tror jag. Man. Ja, som när skolan var... 24. Vad tror du? Ja. För det heter ju nu i alla fall. Ja. Vad hände nu? Du drog telefon åt er. Oj, DN. Är du smartare än 10-åring? Jag känner mig lite pussad. Jag måste fatta det här. Jag måste kolla det här. Ja. Ja, jag går vidare. Härligt, härlig googling. Det börjar med 10 år och ser om jag kommer. Du ser om jag i alla fall når upp till det. Sen är SF igen. Jag gillar mycket film och sånt. Mm. Apple. Så mycket film igen. Kira. Kira. Nej, Kivra. Kivra, ja. Kivra. Kivra. Svenska spel här. Sen har jag WordPress. En blogg. Word. Word. Inte Word. Word. Är det bara en gamla? Ja. Blogg. Det var ett tag sedan. Sen har jag SMS Skolsoft. Ja, det där Skolsoft har jag aldrig satt mig in i. Nej. Det måste ja, men jag var med Oskar när jag gick på skolan och man frånvar. Ja, när jag gick gymnasiet. Ja, när jag gick på sjukhus. Ja, just det. Det är du som ansvarar för sjukhusmän i den här familjen. Så jag ja, ja. Det är Eriks grej, det kan du veta om. Han har ju vissa ansvarsområden och där ingår skolfrånvar och anmälan. Ja. Det är sjukt. Lycka till det. Så går vi vidare. Japp. Sen har vi barns röst från förskolan, den undersökningen. Ja. Sen har vi Försäkringskassan. Ja, lite labb och sånt. Vad har vi här? GP-trafiken bröt samman på Sven Gets grej i Göteborg. Mycket nyheter, det. Ja, men det är det vi brukar ju säga det lite skämtsamt till dig och så blir du lite sur. Jag har hållit på att scrolla Aftonbladet nu igen. Nej, jag gör aldrig det. Nej, Erik, nej. Vad säger det här då om dig? Det kanske inte alltid är Aftonbladet, det kan ju också vara GP till exempel. Ja, andra. Men säger man inte rätt så säger Erik nej. Ja, det är ju inte Aftonbladet, det är ju Dagens Nyheter. Mm. Ja, men... Alltså... Jag googlar C-väder, backarna i åren. Jaha. Det är också viktigt. Ja, det är det ju. Men det är också ett tag sedan vi kollade det. Ja. Hyra film. Igen? Ja, det måste vara en varje år. Det är mycket så här nöjen om goda. Ja. Hyra film. Alltså. Åka skidor i år. Ja. Spela spel. Alltså. Ja, ja. Ja, vad har vi mer? Kakservice. Ja, men det var det med skolan det här. Det är ditt ansvarsområde. Det var någon unge som skulle beställa kakor, tänker jag. Eller? Ja. Alltså, som de hade sålt. Ja. Sen har jag lite noter här. Och Metallica. Ja, just det. Och det här kommer ju från Eriks. Han har ju lite perioder när han ska lära sig att spela gitarr. Det kan jag prata om. Ibland kommer han på att nej, nu ska man lära mig att spela gitarr. Och då varje gång han kommer på det skriver han ut Metallicas noter. Varje gång. Jag bara, nu har jag hittat ett nytt notblad med Metallica. Jag bara, men nej, nu kommer Erik och ägna sig. Eller nej, han får väl jättegärna lära sig att spela gitarr. Det var mer såhär, ja, nu är vi inne i en sån period igen. Jag rensade faktiskt lite noter. Där, 15 blad med samma låt. Ja, alla Metallica. Ja, exakt, för alla 15 perioder Erik ska lära sig att spela gitarr. Ja. Ja. Mm. Då vet ni det om Erik. Han vill gärna lära sig spela gitarr. Ja. Och han vill jättegärna lära sig spela Metallicas, Metallicas låt. Jag tror egentligen inte att det är gitarr han är ute efter att lära sig.
Han vill spela Metallicas låt. Ja, han spelar den på gitarren som är den låt. Ja, han kan ta den på flöjt eller obo eller vad som helst. Trombon. Ja, trombon. Var det den låten? Ja, det var den låten. Ja. Ja. Det har jag också någon favoritlåt. Ja, det är klart man har det. Men inte bara den, skriver inte ut nya noter varje gång. Nej. Varje gång jag sätter mig vid piano så skriver jag ut Jämtlandstoes och så kör jag. Varje gång. Nej, det har jag inte. Bittla med toppen. Jag har ju ganska många olika noter som jag brukar använda mig av. Kul att veta mer, det var en fin parentes eller ett fint utlägg. Mm. Sen har vi Plan Day. Inlagning. Ja, till förskolans inlåningssystem. Ja, löser nog jämt. Ja. Postnord har jag här. Sparar ditt paket. Det brukar vara en Alexander Googling. Ja. Om man har beställt någonting, då kommer Alexander. Ja, mina föräldrar brukar skicka ibland. Ja, ja, just det. Men annars, jag brukar vara med att Alexander ska kolla på sådana saker i min telefon. Mm. Sen har jag Nordcirkus. Ja, just det. Ett projekt i förskolan med kultur. Mm. Mm. Sen har vi Stadium. Där var det någon annan som googlat min telefon. Nej, för något. Ja. Vi köpte ju aldrig kläder. Vad skulle du? K2 med det här. Hjälmar. Är det? Ja, stämmer. Jag köper att jag kan era googlar. Nej, så Nils och Birk och Signe har väl... som hjälm. Mm. Ja. Mm-hmm. Som vi köpte för ungefär 2 år sedan. Ja, ja jo. Kanske ska ränta den här. Kanske. Ja. Ska vi se. Vad heter det här? Ja, förskolan också. Massa grejer. iPhone 8 har jag sagt på. Det var länge. Erik, iPhone 8. Det tar det väl någonting ut, eller vad är det? Oj. Mm. Jaha, det är mycket Apple här. Ja, Apple. Erik gillar Apple om ni inte har förstått det också. Man kan sitta och googla och kolla och vilket datorsaker kommer. Det liksom... Vart Apple Watch, vart har du googlat det? För det kommer säkert komma snart. Det är Eriks högsta önskan. Ja, att köpa en Apple Watch och alla andra nördiga tillbehör som man kan behöva. Fast du vet inte vad ska ha den till egentligen, du ska bara ha den tror jag. Ja, men det är coolt att ha den. Ja, jo, den är cool att ha. Ja, det är en accessoar. Wish var en period man kollade i. Ja, det känns som att det har gått över. Ja. Man handlar inte på Wish nu, eller? Jag vet inte, vi är det. Nej, det var länge sedan. Sen är det lite filmer igen. Sen iPhone X. Ja, det är eleganterna här. Hur många meter till har du i din telefon med sidan? Inte så många. Där kommer Apple. Det kommer. Ja, som om vi inte förstod det. Mm. Bra förlag. Jultidningsförsäljning. SOS-alarm. Jaha. En app, trygghet i en app. Det är också typiskt i sig. Ja. Och nu får brandbilen förbi. Jag bara, jag vet varför. Ja, just det. Är det den appen? Ja, som det plingar till så fort det är något som händer. Ja. SF. Igen. Mer film, ja. Folkvagn, ID. Ja, vad finns det mer? Filmstad. Ja, en annan sida för film. Ja, kulturrådet har jag sett på. Varför? Alltså, jag tror jag har den i förskolan, eller? Alltså det här googlade du i typ februari 2019. Mm. Alltså det är så kul när man alltså vet när man googlat. Ja. Alltså jag minns februari 2019, för vi var på hotellet där. Ja, vi var på hotellet i Östersund och väntade på Ture. Ja. Och så skulle man fick ju sen peng inom förskolan för att köpa in böcker till förskolan. Ja, den här gjorde ni två när ni var i stan med Ture och jag var hemma.
Eller hur? Mm. Ja, precis. När vi har hotellet innan. Ja, för att Bucke skulle... För, ja, men för att jag var inte med och beställde dem, tror jag, utan det gjorde ni två. Mm. Ja, ja. Okej. Okay. Jag kände inte igen googling, nämligen, så jag tror att jag inte var med. Så länge. Okej. Jag hade mer grejer än du har. Ja, du hade. Men det städar ju inte alls det. Nej. Nej. Mm. Sen har vi en Diggelo. Nej, den uppdateras. Ja, ja. Skånska byggvaror. Det kanske var... Glaspartien. Eller? Nej, jag har köpt ett växthus till förskolan. Vi har köpt växthus till förskolan. Mm. Ja. Sen har vi... Apple igen. Det är mycket som återkommer, märker man här. Film. Spel. Spel. Och Apple. Några skolsaker. Ja. Ja. Och väldigt många sidor. Ja, Kvarndamm har jag sagt också. Jag ska köpa en bil. Ja, Ford Transit. Ja. Det var det då när vi skulle köpa, alltså då när vi köpte den gula bussen sen, eller? Nu löpte till så långt. Nej, jag kan inte se. Nej, det vet man inte, men det var en bil. Men jag kan inte minnas att du har letat efter någon annan bil. Nej. Det är så långt tillbaka som jag antar att den här googlingen är. Östersunds gymnastik har jag odlat. Ja. Det var också sommaren 2019 när Moa var på Östersunds gymnastikläger. Mm. Ja, just det. Gympa Kicks. Mercedes-Benz. Ja. Barnsäkerhetens dag. Ja, i maj, men det beror på vilket år du går på det där. Jaha. Kanske jag rättar till en sån. Ja, det är väl inte gå att se tillbaka, tänker jag. Sen har jag glömt mitt lösenord igen. Nähä. Varje gång. Så fort han ska gå in på någonting. Nej, men jag måste trycka på glömt lösenorden. Ja, det är bra på iPhone. Lite reklam att man kan spara lösenord. Ja, då behöver du inte komma ihåg någonting. Och den är lång. Ja. Mm. Mediamark har jag här. Volvo. LG har jag sökt på någon TV. Till husvagnen? Ja, tror jag. Till den förra husvagnen, eller förra? Där har jag det. Ja, sen Aftonbladet har jag här. Ja. Ja, där kom den. Där kom den. Hemundervisning har jag sökt här. Ja, där det var i... Hörseltest. Oj, hörseltestaren. Jag kollar här. Han trodde han var döv ett tag. Just det. Ja, det kan, ska vi prata lite om det. Erik är ju också en period där jag har hypokondri. Mm. Jag tror att han är sjuk i olika två saker. Två fikar eller någonting. Ja. Så då, det här går ju vågen. En och dagen så är han döv, sen är han blind, sen har han ont i ryggen, nästa dag är det... Fingrarna är reumatiskt. Ja, och sen, ja, han är lite så här, känner efter lite olika saker. Och sen kan det vara en period när han tror att han är reumatiskt liksom. Och så glömmer han bort det och så går det ett år. Men så kan man påminna, vad gick det med reumatismen egentligen? Men hur? Jag har inte känt. Och så sen köper man hem en karta med Arvedon, då blir han sjuk. Ja, då måste han knapra den. Ja, ja, exakt. Så. Om ni som kommer ihåg om vi på fredagsrundan förra veckan så var vi köpt Alvedon. Ja. På lördag morgon, då var det knaprat. Då var det någon som hade ätit Alvedon. Det var länge sedan tog jag. Det var länge sedan. Det var länge sedan. Jag skulle gärna ta två. Ja. Nej, men det är så fort du ser en Alvedon så är det sjuk och måste ta en. Ja, kanske det. Ja.
något mer här? Ja. Listan är jättelång. Listan är lång. Den är enorm. Vi gör en slags överblick, tänker jag. Ja. Men det är mycket så här bilder som man skriver ut. Ja, just det. Vad är det för Signe? Ja, Signe. Målarbilder. Målarbilder. Men där är ju en mask. Ja, att man ska skriva ut och skicka. Jag gillar ju att rita, så jag tror att jag har googlat för lite av. Ja. Det är säkert därför jag har så mycket. Ett helt gäng av sådana bilder. Ja. Mycket sådana bilder. Mycket grejer. Alltså, ni ser. Tror du är bäst städer inte? Ja, jag tror det. Sen är det såhär, Bornholmsmodellerna här. Ja, det är det. Jag tror. Ja. 1177. Ja, de har väl det är en... Ja. Det är apropå. Man har sjukit någonting. Ja. Ja, det är... Ja, men det går ju om. Det är lite återkommande. Ja. Samma sak i Svenska Spel. Byggmax igen. Där tar du stopp. Nä. Redan? Alltså nu snabb scrollade ju han sista tre meter. Så här såg vi ju. Intressant, Erik, att få lära känna dig lite närmare via din telefon, din webbläsare och dina 300 000 öppna flikar. Va? Jag får ladda min telefon nu. Ja, nu är den dödsnart. Men alltså, ja, det kan vara så att det är läge att börja stänga ner några flikar. Kanske bara kan man välja så här, stäng alla och börja om. Det måste du kunna göra. För att det känns som att det där... Måste inte dra. Sant. Nej, det där är inte. Det är ingen som mår bra av det där. Jag tror du hade mest. Det trodde jag också. Ja, det trodde jag. Men jag säkert skulle klå alla. Att jag skulle vinna det. Ja, nej, men så var det inte. Ja, ska jag berätta hur det ser ut i min telefon nu då? Noll. Jag har en sån där till morse. Ja, han har bara fina flikar uppe som han själv har varit. Ja. I rätt färgskala och rätt ämne och så vidare. Nej. Det ska liksom se fint ut och vara liksom sådär lite överklassämnen liksom. Ja, ja, exakt så är det. Jag kan gissa på det. Vissa grejer tror jag. Vad sa du? Jag kan gissa på vissa grejer. Ja, det är så. Här har jag googlat på skärminspelning för iPhone för Linda. Och... ska vi börja nerifrån eller uppifrån här nu? Nej, man börjar från det här hållet som är nere då och går uppåt. För jag är längst ner, va? Då kommer man... Aftonbladet! Ja. Shit! Bara det här visar att jag inte har ens min telefon. Att ni ser att jag har Aftonbladet öppet här, men det är på rummet. Fast jag vet att du kollar Aftonbladet också. Fast du skulle inte erkänna det. Hur kan du veta det? Därför att ibland så råkar du för sig att du har sett saken. Mm. Om Erik säger att han sett det. Ja, jag såg det också. Jag myglar mycket. Jag har googlat på Rönnberg. Alltså det är så, vi håller på med, vi säger, ja, det är jag som håller på med projekt Rönnberg här. Och det gillas inte så mycket av resterande familj. För att mina Rönnberg tar upp hela köket. Jag har ju spelat in en video med Rönnbergs grejer. Och jag har... plockat med rönnbär och rensat och frist in, för jag ska spela in en video till med rönnbär, så att jag, ja, det blir så, därför den. Sen har jag varit inne på någon sån här sida, man kan VHS till DVD och så vidare, sånt där. Sen kom det här med rönnbär, rönnbärsvin, rönnbärsgelé igen. Ja, det var rönnbärsvinningen. Sen är det en googling på här med att tacka mig till jobb under uppsägningstid. Det är ju lite sådana här med anställda. Sådana frågor som man... Vi googlar mycket på det. Vi hade ju både KFO och kommunal. Och, men det gick ju upp frågor. Ja, men det är hela tiden. Hur ställer man sig... Vad får man göra? Hur kan man göra? Hur ställer man sig i den här frågan? För att så är det. Det är som att bli förälder så när vi skaffade vår första anställda. Det är så här, vi har aldrig haft anställd förut, vi kan inte det här. Så därför googlar man sig fram hela tiden och hör sig för. Ja, ja, vi går vidare. Rönnbär, fem goda skäl äter rönnbär varje dag. Rönnbär, recept och tips att laga och förvara. Ja, sen kom in på ett annat bär, det var körsbär. Körsbärsvin.
Det var ju tvungen att snabbgöra eftersom vi hade fått körsbär av din mamma och de låg i kylskåpet och inte blev använda. Sen har jag någon mirakelört här, om det var det för någonting. Det kunde jag kolla. Ja, lavendel är ju då sommarens mirakelört ifall ni undrar. Det googlar jag på för att vi har en lavendel här ute som vi fick av en barndomskompis till dig. Ja, när vi flyttade hit. Och den växer, var det något år? Ja, alltså, plötsligt tog den sig. Jag flyttade den till en pallkrage i fjol. Den har ju bott i, ja, men, vad heter det? Låda. Ja, men, sen var jag tvungen att flytta den för då gjorde man om där. Så bara, jag gräver ner den här och där har den tagit. Det är så väldigt fult till. Jätteful till, men växer så det knakar. Ja, så det, då tänkte jag, kan man göra något med den här mirakelörten då, så att ja, det kan man. Nu har jag inte gjort det, men man kan. Churros har jag googlat. Det är ju det, en av de hetaste grejerna man kan göra nu, i alla fall i Strömsund. Rårörda rundbär. Bara mat. Äppelrecept. Det var ju efter våran Stockholmsresa. När vi hade 1000 äpplen. Ja, vi hade ju pallat 3 säckar med äpplen, eller vad var det? Mm. Alltså det var jättemycket äpplen här med oss, jag har pallat. Ibland så kan man ju liksom inte bara hejda sig. Nej, men det är samma, när det finns, liksom. Samma som i mina rönnbär nu. Ja. Det finns fulla trädet här med äpplen, det finns fulla trädet med rönnbär. Och så blir man värsta bara samlare så här som en ekorre. Ja, så vi behövde ju massa olika äppelgrejer att göra. Sen har vi en karta över Vildmarksvägen. Som vi ska åka här igen. Ett till recept på churros, eller samma? Det måste vara samma. Jag bara googlar 2 gånger för att jag glömt bort att det var samma. Ja. Meddelande på displayen här. Det gäller en skrivare som står på förskolan som tyckte att vi skulle byta någon skannerenhet. Maränger. Pepparrot, odling, fakta och användning. Det är ni! Och vart är det ligger pepparrot här någonstans? Jag, det är du och Mandelmans liksom. Ja, det är det. Jag och dem. Ja, nej, så att det var lite så här, vad ska jag göra med pepparroten? Hur ska vi göra så att den växer nästa år igen? Ja, nu vet jag. Vaniljsås, LCHF-recept. Säga upp personal, hur man gör då. Kalasbokning på Leos Lekland. Googla den där Oscar fyllde år 20. Ja. Men det var ju faktiskt han som tyckte att ja, men vi kanske kan gå på Leos Lekland för att Nils Signe och Birgit Ture skulle liksom få göra någonting kul. Så var det, så det var lite, nu vart det inte så, men det, ja, det var det. Gaslarm, gasvarnare, där är vi lite, vi har fortfarande inte köpt någon gasvarnare till husvagnen, men vi varit lite så här fundersam på vilken är den bästa som täcker upp allt. Vi hittade inga som täckte allt och det är bättre att beställa, tänker jag. Ja, precis. Carbonara-recept, och det har jag googlat för att jag skulle stämma vad egentligen i en carbonara. Därför att jag lagar det på mitt sätt, och så fick jag en kommentar om det. Jag säger, ja, men inte. Nej, jag vet att man inte gör så här. Och så har jag tvungen att kolla, men undrar hur man egentligen gör. Så. Sen får man ju ha olika recept på maträtter. Eller hur, det får man. Det skulle bli tråkigt om man gjorde exakt likadant. Mm. Sen har jag googlat på brittsommar, när infaller den egentligen? Det var kul att veta. Gaslarm Stream Deck. Och det är ju alltså någonting som har några live-sändningar att göra. En grej som ska underlätta det. Tips från Oscar. Torskron på burk. Ja, bra. Jag skulle ju kolla om det fanns fortfarande. Det fanns förr i världen. Men ja, det finns på Lidl ibland, sägs det. På Lidl ibland? Ja, typ så. Men Abba slutade tillverka ungefär några år sedan. Ja, bra att veta. Rönnbärssaft. Ja, alla mina rönnbär. Sen har vi en lägenhet i Haninge här då. Och det har ju med Oscars framtid att göra. Ja, han skickar ju bilder på lägenheter stup i kvarten. Ja,
Han bor ju i studentlägenhet nu och får ju inte bo kvar där om han inte studerar. Och han blir ju klar till jul. Mm. Så att, ja, det är lite brinner i knuten det här. Sen, vad ska jag bli medlem på? Ja, RFSL. Ja, det kan bli tips om. Bli medlem där. Gör skillnad. Körsbärsmarmelad. Samkönade äktenskap. Det var inför en livesend i ett quiz som vi behövde veta när det blev lagligt. Varför har jag en Apple-googling här? Ibland låter dina barnen. Ja, det måste vara. Alltså mediemarkt är iPhone 11. Det är inte jag som har sökt åt en sån. Det är jag helt säker. Fordonsuppgifter på våran skoter har jag tagit fram. För att vad? Nej, det vet jag inte. Du skulle kolla vad den hade för motor och sånt där. Som någon av Alexander funderade på. Ja, just det. Sen här YouTube. Jag vet inte. Den YouTube kollar man inte på så här. Det finns ju en app. Benäsås recept. Andra fordonsuppgifter, ägaruppgifter, travsport, morotskanaler, någonting mer med youtubern. Ja, just det, här var ju när vi skulle starta med det här, hur man startar mer än en youtube-kanal var det. Det är därför jag hade youtube-googlingar här. Vad mer? Lim och kärlösare. Vad ska jag med det till? Ja. Vad ska jag med det här till? Mm. Städa en bil kanske? Ja. Löser asfalt, kärfläckar, limrester. Ja. Jag tror att du går där när jag var i Örebro, för då var Erik och tvättade bilen. Ja, just det. Okej, så var det. Apple-googlingen, en Mac Mini. Jag är lite sugen på att vi skulle haft en dator till här. Men, för att det är lite svårjobbat med det vi har. Vi skulle behöva en till. Ofta när vi sitter och ska jobba, då är det ju, vi har ju en bärbar och då jobbar jag med den. Och så kommer du på att vi ska göra någonting. Då har vi den som är stationär, eller alltså den som är en skärm. Ja. Ofta sitter vi inte här. Nej, då sitter vi inte här. Så att vi skulle haft en till, men det är lite mycket pengar tycker jag också. Så att vi... Det känns lite onödigt för det lilla man skulle använda den. Jag önskar att någon, vi har typ 3 paddor. Ja. Hade någon dem funkat så skulle man kunna använda den liksom, ja. om man behövde jobba 2 stycken. Ska bara få dem att funka. Ja, vi har lite problem med dem. Ja, typ alla 3. Ja, så är det. Fröken Ur. Det där är en sänggoogling. Ja, det är det. Det här är klockan 11 på kvällen. Det är en fröken Ur. Ja, finns fröken Ur? Exakt det jag bara funderade. Finns ens fröken Ur? Kan man ringa fröken Ur? Så jag har googlat på det. Ja. Sen kommer en filmgoogling och det är fast inte för, det var för din skull, Linda. Jag kan säga Camping, det var en film som vi... Som inte var något att titta på egentligen. Nej, det var inte så bra. Vi trodde att det, alltså, bara titeln gjorde att vi ville se den. Ja, men det var inte så mycket camping. Nej. Det var inte det som var liksom huvudämnet i den på något vis. Nej, det var de inte. Bodde i nej, husan, det var, klart, liksom. Ja, men det var inte camping i sig som var ämnet, utan det var mer en så här splittrad familj med... Ja, det var konstigt så. Rektor till Grisbacka skola i Umeå. Jag brukar kolla ibland så här lite, hur finns det för rektorstjänster på andra håll? Hur ser deras vardag ut? Ja, då kan man kolla arbetsförmedlingen ibland. Och så, kan man, så att det är väl något sånt där. I Umeå, hur ska man jobba där? Så jobbar man något i barngruppen eller inte? Eller, ja, nu är det så. Oskar skickar någon länk på en lägenhet. Sen kommer ATG som jag är. Jag har faktiskt stängt ner jättemånga innan. Molmarinär heter det så. Har jag kollat upp. Det är en maträtt. Med... nej. Med musslor är det väl, eller? Ska vi se. Ja, nu har
precis. Det är någon musselmaträtt som är blåa musslor och grejer som jag tänkte bara, den här kanske vi skulle ha gjort. Snart man kan ha sådär snäck, vet du det. Jag tänkte säga, men vi brukar väl aldrig äta musslor. Nej, men nej, vi brukar aldrig äta rönnbär heller. Nej, precis. Ja. Vad är det här för någonting? Det vet man inte, tjejs. UPS. Vad är det om det är något? Nej, det var någon som försökte lura oss. Ja, just det. När de skickar och så, det kommer att komma hem, det kommer komma någon hem till dig med ett kuvert med pengar typ och grejer. Ja, precis. Ja, så är det. Sen har vi lite arbetsmiljölagar som jag googlade på vad som gäller kring det. Sen kom Platsbanken och Arbetsförmedlingen och har kollat upp någon annans jobb igen. Svenska spelutbildning, Nokia-stövlar, det tittade på till när pappa fyllde vår son, han fick ju det av oss och mina syskon. Lörmster och AT-utbildning, recept på langos, jump yard, sen kollar vi upp det här, vilka är köpta följare. Man ser ju att en del som har stora Instagramkonton har väldigt lite aktivitet till exempel. Och man funderar på varför har den här följare, eller den här har 10 000 följare, men det händer ingenting. Det finns två kommentarer på varje bild. Liksom. Ja, just det. Det är tre som har gillat och två har kommenterat. Alltså, det är något som inte stämmer. Så vi hade ju någon period när vi var på googla på det här. Bara, vad är det som... Och då kom vi fram till att man har förmodligen köpt sina följare som inte är riktiga följare. Nej, de syns bara som siffror. Ja, precis. Så det var det vi var inne på. Alltså, för vi... Ja, vi har aldrig köpt en följare. Skulle aldrig köpa en följare. Det fyller ingen funktion. Det ser bara bra ut, men det ger ingenting. Nej. Ja, så. Påslakan. En Kia har jag googlat på. Varför är det? En Kia? Ja, det är den här Carnival 11. Ja, den som inte finns i Sverige. Finns inte i Sverige. Den är en större bil. ATG. Fastighetsbeteckning behöver du veta. Veta i Stockholm. Alltså det här med ombytligheten. Du hade Marbella som en googling. Mm. Jag har googlat en fastighetsbeteckning på ett ödehus i Stockholm. Vi skulle kunna köpa den här tomten och ställa upp husvagnen. Ja, ni vet så. Han är egen tomt liksom. Ja, så. Översvämning i Kungshamn har jag tittat på. Här har vi kollat upp. Nu ser ni till och med vart jag kollade i Huddinge där. Ja, för det var ju där vi var. Alltså, Flottsbron ligger där i kring. Jag har kollat upp Omar Rudberg, vet ni vem det är? Jag tror att han är med i Royal. Ja, Young Royals, precis. Du har ju googlat alla dem. Ja, jag kan ju alla dem. Jag vet vilka de är. Så är det. Leos Lekland. Lantmäteriet, ja det hade ju med tomt med att göra. Stockholm Pride, jag har kollat upp lite grann vad som hände runt omkring där. Och om det var något vi skulle kunna delta på. Det var inte så, för vi var inte kvar då. Nej. Junibacken, Premiere Pro, det redigeringsprogrammet vi använder. När vi redigerar så behöver man ju kolla upp saker där kring. Flottsbro Camping. Okej, Teja har jag kollat upp, ja. Här är som en hypotetisk planet. För de som inte vet det, så är man vet inte om den här planeten har funnits eller inte, men man tror att Teja har kolliderat med jorden och bildat liksom den planet vi bor på nu. Ja, ni vet, en sån där nödvändig googling. Man behöver veta hur uppstod jorden. Varför har vi så stor kärna i jorden jämfört med många andra planeter och så vidare. Så vad är det? Ja, vad är det som gör det? Ja, när man börjar fundera lite om banorna, då måste man kolla upp det också. Jo. Ja. Edsele gruva, dit vi var och bada, kundservice där. Sen har jag med i ÖP en artikel där husvagn, proffs på husvagnssemester. Då kan man gå in och titta på den. Med Stockholm Pride. Köpa sugrör i stål, höll vi på att kolla på att vi skulle ha haft korta sugrör i stål till festis. Mm. Ja, vi har ju långa. Ja, men nu är när alla börjar tillverka sugrör i papp så behöver man ju ha ett alternativ.
Så för den som vill, orkar och kan får jättegärna börja tillverka sugrör i festisk storlek. Precis, de andra är för tjock. Ja. Alltså de är för tjock och lång. Så. Mm. Ja. Skärgårdstrafiken i Mariestaden kommer upp. Storleksskäl för cykel. Mayflower har jag också kollat upp det här gamla skeppet. Jag vet. Ja, läst på om det. Släpmanskalkulator. Jag har också snusskogen som nu. Det är ingen av oss nu. Så. Mm. Nej. Den här antagning.se. Ja, just det. Studier har vi här. Ja. Vätternrundan. har jag någon tanke om att någon gång i livet göra. Och sen har någon mer fastighet jag behövde kolla upp. Sen behövde jag kolla upp Johanna Nordström av någon anledning. Komiker alltså. Hotell Eksjö. Smart Check, det är en Elliot Google tror jag. Kan det vara det? Han ville beställa någonting därifrån. Biltemas erbjudanden. För att kunna köpa en mosbricka. Ja, för att kunna köpa en mosbricka till bra pris. Då måste man logga in och så måste man visa en QR-kod. Ja, ni vet så. Källa glassgård har jag kollat upp menyn på. Det är ju på Öland. Vi var aldrig dit, men nej, vi skulle ha gjort av med typ hela våran hela semesterkassan. Ja, det, alltså, det var inga billiga glassar och vi var ganska många. Så bara, nej, kanske inte i år. Nej. Vi får spara ett eget glasskonto om vi ska ha. Ja, precis. Note to self. Öppna ett glasskonto till nästa år. Mm. Ja, det och sen var det Happy Pride, regnbågsflaggor och andra grejer man kan köpa där. Det var min lista. Så, vad tycker ni att det säger om mig? Mycket mat. Bara mat, tänkte jag säga nästan. Och nördgrejer. Ja. Mat och nördgrejer. Ja. Ja. Sådär faktagrejer. Mm. Onödig fakta. Mm. Ja, det, jag vet. Jag behöver liksom ta reda på sån här onödig, då, som ni tycker, fakta. Som sen kan vara nödvändig i till exempel en tipsrunda. Mm. Ja. Tips. Om man skulle råka gå en sån. Vi gick ju en sån nu det här året och jag kunde ju en fråga på grund av mitt nörderi. Mm. Bara, se, det lönar sig, det lönar sig. Va? Vi vann en tygpåse ju. Jättebra. Av allt mitt googlande. Ja. Bra utdelning. Liksom. Ja, det tycker jag. 10 års googlande alltså, som ger någon utdelning. Ja, så ger en tygpåse. Liksom 10 år till. Alltså. Ja, så kan man få en ny tygpåse. Jajamän. Ja, så är det. Hoppas att ni gillade det här formatet, säger jag till er och er. Jag tycker det var lite kul att vi fick lära känna varandra och se vad är vi håller på med egentligen i smyg i våra telefoner. Nej, vi googlar och Erik behöver städa sin telefon. Mest av oss alla. faktiskt, det fick vi lära oss också. Mm. Så är det. Men jag kanske ska googla hur. Öppna en ny flik och så kollar du hur kan jag stänga alla flikar. Det blir ditt uppdrag där. Bra, hörni. Nu tackar vi för att ni har kollat på den här videon. Kom ihåg att tumma upp det här. Prenumerera på kanalen. Följ oss på Instagram. Följ vår matlagningskanal. Vi finns på många olika forum. Har jag glömt något viktigt? Nej, vi ska kolla på söndag igen. Ja. För då är vi tillbaks. Då är vi tillbaks. Bra. Det kan hända att vi får följa med oss ut på steken i Jockevägen. Jajamän, det får ni. Ha det gott. Hej då.